Nå har alle de nordiske landene presentert sine hukommelsesklinikker. Jon Snedal fra Reykjavik universitet ledet seansen. Det som jeg tycker er veldig viktig er at vi er her samlet. Vi har jo haft et her nordiske nettverk i 6-7 år nå, og jeg tror at vi har kommet en lang vei imot ökat kunskaper på demensområdet eller på kognition som vi brukar ju säga mer än, för att vi ser individer nu i ett tidigare skede när de har mildare symptom och innan de har demens. Är det någon fellestreck man kan snacka om i en nordisk modell? Ja, det kan man också säga. De flesta har ju specialister och nurses. De har ju teamwork. Det är det som de baseras på, och det är ju akademiska till stor utsträckning med satelliter ute i primärvården. Hur kan man samarbeta ända bättre? Det kan vi göra på två måter. Det vill säga att vi kan göra det genom research, som forskning, så att vi har projekter som vi kör tillsammans. Enten som är planerade utifrån eller som vi planerar själva. Och så kan vi träffa som vi gör här och lära av varandra hur vi gör, vad vi tycker som är utföring, utfordring och så vidare, och hur vi kommer vidare.